Det var 16 minusgrader när vi kom och ändå kör ni på. Ja, det funkar ju ganska bra när man är igång. Det största bekymret är att det blir, liksom, bygger på med is och så här när man paddlar. Men det är faktiskt rätt varmt när vi kör så här hårt också. Som vi gjorde idag. Så man blir inte kall med händerna? Vi har ju paddelhandskar, men sen så isolerar ju isen också. Så att det blir inte alls särskilt kallt, i alla fall inte lika kallt som man kan tro. Utan det största bekymret är just att det blir is på grejerna, så det blir lite så här svårt att röra på sig. Du hade is i både skägg och ögonbryn, såg jag. Ja, det är sånt som händer när det är så här kallt. Det är en väldigt teknisk idrott, så att om man vill bli duktig så vill man paddla liksom året runt för att ha den här känslan för vattnet och för rörelserna. Så att vi paddlar ju året runt, de kör träning varje vecka, även när det är så här kallt. Så att, sen just det att man fryser inte så mycket, då är det fortfarande kul. Men jag åker iväg till Australien i slutet av den här veckan. Så då får jag lite skönare förhållanden att träna i. Så det är så det ligger till, alltså. Du smiter för kylan, jag känner. Ja, jag var uppe i Östersund nu innan och hade lite skidläger och så här. Och sen sticker jag iväg nu in mot säsongen, så kommer jag borta i Australien i 2 månader. Så. Ja, det är lagom till vårfloden, vill säga. Ja, exakt. Förhoppningsvis har det hunnit blivit lite varmare. Tinat upp lite innan jag kommer tillbaka. Jag vet inte. Hon levde när jag gick därifrån.